En katamarantur ut från Ibiza ligger grannen Formentera. En ljus, lugn och charmig plats. En av Spaniens mest kända konstnärer bor på ön sedan 1972. Och han hämtar inspirationen till sina unika smycken från omgivningen. Formentera and the Mediterranean Sea is the inspiration for me, you know. And I see and I make jewelry with my art. Till skillnad från de övriga baleariska öarna är Formentera ganska platt och upplevs gärna från en tyst, miljövänlig elskoter. Om man vill bo på Formentera är Rio La Mola ett perfekt val för den som älskar ett stillsamt strandliv. Hotellet ligger precis vid havet på en av öns vackraste stränder. Slå upp ordet lugn i en ordbok och det är Formentera du hittar. Stillsamhet per definition.